kråkbajs som simmar i lunghästar. Långben. Kråkbajs. Långben. Kråk. Strå. Kråk. Tvål. Kråk. Roger. Tvål. Kråk. Leol. Vad säger du? Kråkbajs. Lårpang. Kråk. Tråkigt. Tydligt. Kråk. Tråkigt. Kråk. Inte. Det låter bara så här. Kråk. Bajs. Tvål. Det låter som tvål bara. Cookie spangel. Kråk. Gör igen då. Kråk. Börja på K. Kråk. Krokodil. Kråk. Bajs. Krokodilväska. Kråk. Bajs. Kråk. Bajs. Krokoped. Kråk. Bajs. Krokoped. Kråk. Bajs. Bajs. Manik. Bajs. Bank. Bajs. Krokodil i en bank. Bajs. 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 Ja. Kråk. Bajskorv. Bajskråka. Nej. Kråk. Bajs. Bajs. Nej. Kråk. Kråka. Kråk. Bajs. Kråka. Har du någonting med krokodil? Kråk. Bajs. Tråkigt bajs. Nej, kom igen. Ge inte upp. Du har det nästan. Kom igen. Kör. Du har det nästan. Fortsätt. Kom igen. Ge inte upp. Lekplats. Nej. Kråkbajs. Kråkpa. Nej. Kråkbajs. Kråka. Kråk. Roligt. Tråpas. Kråkbajs. Tråpas. Kråk. Kråkpass. Nej. Kråkbajs. Råbas. Kråkbajs. Kråk. Kråkpass. Bajs. Bajs. Krå. Bajs. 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 Kråpass. Bajs. Kråbajs. Kråk. Kråbajs. Kråk. Bajs. Jag så ska det vara. Kråkbajs. Han är efterbliven. Kråk. Bajs. Kråkpalats. Kråkbajs. Kråpass. Kråk. Bajs. Är det tråkigt? Kråk. Tråkigt. Kråk. Är det kråka? Jo. Kråka. Kråk. Bajs. Kråka. Bajs. Nej inte. Åh. Oh, kråk. Bajs. Ice. Bajs. Ja, patt. Där, det är bajs. Ah, bajs. Bajs. Kråk. Krå. Bajs. Kråk. Kråka bajs. Men skämt, du skojar inte alltså. Skojar inte. Hur kan du inte klara det? Det är sjuk i samhällen. Kråk bajs. Kråk. Jag sa inte typ det. Nej, du sa kråka bajs. Kråk. Kråbajs. Skjut mig. Vad fan, vi är inte så. Jag är värst. Du